4106 är en geometrisk talföljd med kvoten 2 är summan av de fem första talen 1860. Vilket är det första talet? Så har vi S sub n lika med A multiplicera med K upphöjt till n subtraherar med 1 dividerar med K subtraherar med 1. Så har vi S, 5 första, S sub 5, som är lika med 1860. Så är summan A, vet vi inte. Det är den som vi ska leta efter. Och sen K är lika med, kvoten är 2. Så har vi, om vi använder den här då, så får vi 1860. Är lika med A, det vet vi inte. Och sen har vi 2 upphöjt till 5, subtraherar med 1, dividerar med 2, subtraherar med 1. Så har vi, den här blir 1, så behöver vi inte göra så mycket där. A multiplicerar med 2 upphöjt till 5, subtraherar med 1, dividerar med. Om vi dividerar båda led med 2 upphöjt till 5 subtraherar med 1. Alltså 2 upphöjt till 5 subtraherar med 1. Egentligen det här är 31 ju. 2 upphöjt till 5 är 32. Så har vi 1860 dividerat med 31. Så 1860 dividerat med 31. Så får vi 60. Det första talet är 60.